till hotellet. I... Vart är vi? London! Jag har inte dragit upp ljuset. Nej. Tråkigt när det händer. Flagga, det står Falun och det är ett hakkors. Är du förvånad? Det verkar jättebra. Bra verkar det. Fan har Falun gjort nu då? Godis. Godis. Gå hem. Hej. Ja. Ja. Dag två. Frukost på Garfunkels. Emma syns inte. Nej, syns hon. Vad ska du ha? Alltså jag funderar på gröt, eller ägg med toast, eller omelett, och sen lemonad, och en kaffe. Alltså inte allting, utan bara, alltså antingen det eller det. Ja. Vad är den budgeten?
musik på Eminem Store.